Kedjorna har brustit. Vi visste att denna dagen skulle komma. De måste kämpa. Världen får inte brinna igen. Vakna, Sanctera, och känn doften av aska. Tack så mycket. Tack så mycket. Välkomna till det femte livet i Drömmen om Sanctera-kampanjen. En grimdark fantasy-kampanj som utspelar sig på Moriabergs medeltidsby i Tumba utanför Stockholm. Välkomna till vårt femte live där det går jättebra. Ingenting kommer gå dåligt, allt kommer vara jättemysigt, jag lovar. Tack så mycket. Det är nu skiten träffar fläkten. Välkomna.